Hej. Bianca här. Jag hörde att Vinterskuggan ska flytta in snart. Det är hemligt. Shh. Ni får inte berätta något. Kommer Sommarskuggan bo nära Vinterskuggan? Kanske. Vinterskuggan ska jag flytta igen. Har Sommarskuggan varit här? Jag såg inte Sommarskuggan. Vad konstigt. Var Sommarskuggan här? Sommarskuggan! Tog min morsljus. Jag måste gå och kolla vad Sommarskuggan har gjort med min morsljus. Vi ses sen. Hej då!